När Glänning röt till, ja, då lyssnade bilbranschen. Och man rättade till fel och brister och resultatet blev bättre bilar för konsumenterna. En undersökning visade att 3 av 10 som köpte bil gjorde valet efter att man har tittat på våra biltester. För vi körde inte bara en sväng runt kvarteret som jag tycker en del gör nu. Nej, vi testade verkligen bilarna under 1 till 2 veckor. Vi skruvade sönder dem och tittade vad som fanns under skalet innan vi satte betyg på dem. Nu kör vi. Trafikmagasinet har granskat 40 av marknadens vanligaste bilar. Det är dags att presentera sista klassen i testen och den här gången handlar det om 9 större personbilar. Ja, vi har alltså kommit fram till de stora bilarna och den grupp av bilar som man kanske skulle kunna kalla utmanarklassen, Christer. Ja, utmanare kan man onekligen kalla bilarna kring Sveriges vanligaste bil, Volvo. Ska vi då ta och titta på utmanarna och vi börjar med Audi 100, ett gott exempel på hög västtysk teknik, suveräna vägegenskaper och mycket god komfort. Trots ökad popularitet de senaste åren är det något av ett uddamärke i Sverige. Finns också som diesel. Fiat 2000 marknadsförs idag i Sverige med en rad små finesser på lyxplanet, men kostar trots det inte mer än en standardbil. Konstruktivt en vardagsbil, ungefär som Volvo. Ford Granada, det är en vagn som verkligen har gått hem hos de svenska köparna, framförallt genom sin utmärkta komfort. Finns i en rad modellvarianter med olika motorer och utrustning, och bland annat också som diesel. Lancia Beta är entusiastbilen som man antingen är helsåld på eller också inte alls reflekterar över. Familjesportbil är en bra beteckning, men den är ett klart uddamärke i Sverige. Opel Rekord är en pålitlig familjebil, konventionellt byggd utan tekniska krusiduller. Dagens modell har haft det svårare i Sverige än tidigare årgångar. Finns både som kombi och diesel. Peugeot 504, en familjebil i första hand byggd för god komfort. 504 finns både som kombi och diesel och har gott rykte för sin pålitlighet, även om konstruktionen är något krånglig. Renault 20 har sina största förtjänster på komfortsidan. En bekväm långfärdsvagn med goda utrymmen, plus för halvkombiutförandet. Finns också i lyxigare version med samma V6-motor som i Volvo. I Volvo-klassen, Sveriges vanligaste bilklass, här har vi bilar som idag kostar kring 40-50 000 i sina grundutföranden. Och här står då utmanarna samlade kring storsäljaren i klassen, Volvo 240. Idag har bilarna i 240-serien 25% av den svenska personbilsmarknaden. Sveriges vanligaste bil har i år fått ett annorlunda utförande, en ny modell. Och det är framförallt bakpartiet som har ändrats, även om det finns ändringar under skalet som man inte ska glömma heller. Det har blivit bättre sikt, bakpartiet har blivit lägre och tröskeln har blivit lägre så att det är lättare att lasta. Ska vi ta och titta på den andra svenska nyheten, ja. Saab 900, som vi här har i turboversion. Ja, det är den mest exklusiva modellen av Saabs program idag. Och det är väl många som tycker att det är en lite för exklusiv bil. Men det är Saabs enda chans att överleva idag, att göra en exklusiv bil för en liten marknad. Men det har blivit en exklusiv bil, inte bara i kostnader utan även i konstruktion. Och turbon här har mycket intressanta konstruktionslösningar. Turbon fungerar som en fläkt som pumpar in luft i motorn så att den kan förbränna mer bränsle. Därigenom kan man ta ur mer kraft ur en liten motor. Det är den här burken som är själva turboaggregatet. Genom det här arrangemanget har Saab sparat stora pengar. För istället för att ta fram en ny stor och dyr motor
får man samma resultat med den gamla motorn och turboaggregatet. Turbon fungerar som en fläkt som blåser in luft i motorn, tror jag att vi sa i filmen. Men du har en något mer vetenskaplig förklaring till det hela. Ja, det här är en principskiss av ett turboaggregat. Och om vi tittar så ser vi att det är två vanliga skovelhjul. Det ena skovelhjulet sätts i rotation utav avgaserna från motorn. Avgaserna blåser in och sätter snurr på hjulet. Genom axeln som förbinder de här båda skovelhjulen så börjar även det andra hjulet då snurra. Och suga in luft som liksom komprimeras och trycks in i motorn. Därmed så kan jag förbränna mera bränsle och på det viset öka effekten. Vad är det för fördelar med Saabs sätt att använda det här turboaggregatet? Ja, det här med turbo överhuvudtaget är liksom ingen ny idé. Men det sättet som Saab har utnyttjat turbon på, det är en ny idé. Tidigare har exempelvis BMW och Porsche haft turboaggregat som har legat i slutsteget av effekten. Alltså du har använt motorns vanliga effekt, sen har turbon kopplats in. På Saaben är det så att där bestämmer du själv när i effektregistret du vill ha den här extra kraften. Det är det som är det nya med Saabs turbo-idé. Så normalt åker man omkring med en liten motor så att säga, och ja. Turbon arbetar bara korta stunder? Ja, du behöver snabbt kraft för en säker omkörning. Då trycker du extra på gasen, då kopplas turbon in. Ja, nu har vi pratat så mycket om turbo här, Saab och turbo, men vi ska väl kanske komma ihåg att turbo, det är en lyxvariant egentligen. Och lyxvarianter, det är det gott om när man kommer upp i de här prisklasserna. Ja, det är riktigt. Flera av de här modellerna kan få sig mer eller mindre lyxiga versioner. Med olika motorer. Vi kan ta Volvo, Renault och Ford som exempel. De har alla alternativ med V6-motorer. Och även Opel har en snarlik modell till rekorden med en sexcylindrig motor. Och priserna på de vagnarna skiljer åtskilligt mot de vanliga basmodellerna. Men om vi tittar på vad bilarna kostar i grundutförande, då hittar vi en grupp på tre bilar som kostar drygt 43 000 kronor. Det är Ford Granada, det är Fiat 2000 och det är Volvo 244. Sen har vi en mellangrupp där Opel Rekord och Peugeot 504 i grundutförande kostar 45 500 respektive 46 700 kronor. Dyrare är Saab 900 och Lancia Beta som båda kostar strax över 48 000. Och sen har vi till sist Renault 20 för närmare 52 000 kronor och dyrast är Audi 100. Den kostar i grundutförande 53 100 kronor. Ska vi då se några exempel på vad man får i komfortväg om man köper en av de här bilarna? Vad gäller komforten så märks det naturligtvis att vi är framme vid de stora och dyra bilarna. Opel Rekord får vara exempel. Föraren har stora möjligheter att ställa in stolen för bekväm körning. Här i Peugeot 504 ser vi att även baksätespassagerarna har det komfortabelt. Det är inte generöst med plats, men det är tillräckligt. Och det gäller alla bilarna i klassen. Finesser i övrigt finns det naturligtvis gott om. Femte växel eller överväxel. Ställbara rättar. Och är man villig att betala så finns det många andra finesser att tillgå. Förvånansvärt är dock att en del basfunktioner är dåligt utformade. Det här är instrumentbrädan på Lancian med svåröverskådlig instrumentering. Samma gäller även Peugeot 504. God, genomtänkt och lättuppfattad instrumentering finns i Saab 900. Och i Volvo 240. De är klart bäst i klassen. Så ska det handla om sikt igen. I Fiaten ser våra förare marken 56 meter bakom bilen. Och i Lancian med det mer sportiga utseendet ser föraren marken först en 8-9 meter bakom vagnen. Ni som följt den här serien märker här en tydlig linje. Den att en bil med sportigt snedställd bakruta har sämre bakåtsikt än en konventionell bil. Vi talade i filmen om bland annat Saabens instrumentering. Och trots att den är bäst i klassen så finns det missar även där. Värmereglaget som vi ser här är mycket komplicerat utformat.
och få klarar användningen utan att ha läst på ordentligt i instruktionsboken. Bagagerummens utformning har vi också tittat på. Lastutrymmena skiljer sig rätt avsevärt i den här klassen. Störst bagageutrymme har Audi 100 och Volvo 244. Båda sväljer 5 resväskor och 5 små väskor. I Saab 900 får en stor resväska och 2 små väskor stanna utanför, men Saaben har ju då istället kombimöjlighet. Sämst plats för bagage är det i Fiat 2000 som bara rymmer 3 resväskor, och lika många resväskor ryms i Lancia Beta. Hur ska man sammanfatta den här delen då med sikt, utrymme och komfort? Ja, när det gäller komfort så finns det egentligen ingen dålig bil alls i den här gruppen. De är väldigt jämngoda. Men som vi också har konstaterat flera gånger förut så ger en bil med konventionell kaross och vanlig baklucka bättre sikt bakåt än kombimodeller eller halvkombimodeller. På utrymmesidan så är Fiaten den minsta och Volvon, Audin sväljer det mesta bagaget. Ska vi då ta och titta på hur våra 9 storbilar klarar avdelningen väghållning och prestanda. Vi börjar med att titta på vägegenskaperna som vi testat genom slalomkörning, undanmanöverprov, accelerationsprov och provkörning på bana. Renault 20 klarade sig inte bra i väghållningsproven. Den är svajig och trögstyrd vid snabba manövrar. Den servostyrning som bilen är utrustad med hann inte riktigt med i svängarna. Volvo 240 har i år fått bättre vägegenskaper i och med att de så kallade krängningshämmarna är kraftigare. Den går stabilare på vägen. Audi 100 tillhörde de bilar som klarade väghållningsbiten bäst. Toppbetyg vad gäller vägegenskaperna fick också Saab 900. Absolut inga problem som ni ser. Saaben gick också lika snällt igenom banan när den var fullastad. Och det är mycket ovanligt. Bilen påverkades praktiskt taget inte av belastningen. Ja, det var lite om bilarnas vägegenskaper. Vad har de då för prestanda i övrigt, Christer? Ja, prestanda är ju ett mått på bilens acceleration och dess toppfart. Men det är ju inte hela sanningen, utan man ska ju också ha en kraftreserv kvar för en säker omkörning. Och de här bilarna har tämligen likvärdig prestanda i detta avseende. Och den här kraftreserven, den kostar förstås också bensinpengar. Ja, det gör den. Bilarna har i sina basutförande motorer på omkring 2 liters volym. Och de tar cirka 1 liter per mil, men då får man köra försiktigt. Trampar man på och använder pedalen ordentligt så tar de gärna bortåt 1,5 liter en del av vagnarna i den här klassen. Och med det går vi till nästa testavsnitt, och där ska det bland annat handla om motorrumsutformning och karosskonstruktion. Vi har sagt i tidigare program att ett vettigt planerat motorrum, det kan ge lägre servicekostnader. Här har vi Fiat 2000 som har dålig åtkomlighet på några punkter i motorrummet. Oljestickan sitter besvärligt till och det är svårt att hitta rätt med den. Och att det är irriterande, det vet alla som försökt kolla oljan vid en mack med dålig belysning. Också tändstiften sitter besvärligt till. Trots att Opel Rekord ser ut att ha ett kompakt motorrum så är åtkomligheten god. Här på fördelardosan sitter ett kondensskydd. Tyvärr blir det ofta väta och kondens inuti kondensskyddet. Rost har vi pratat mycket om i de här programmen.
Här letar vi efter fickor där smutsen kan fastna och bli en grogrund för rost. Vid skruvade framskärmar finns alltid en rostrisk. Där skärmen är fäst vid motorrumsväggen rostar de flesta bilar. Och det är inte bara gamla bilar som rostar. Den här nya Lancian har redan ett litet rostangrepp inne i motorrummet. Den här lilla plastbiten skyddar den rostkänsliga snipen uppe under framskärmen från smutssprut från hjulen. Det här är AD100s lilla variant på rostskyddande innerskärmar. Vi har sagt några gånger att en enkel och en ren konstruktion oftast är till fördel för bilköparen då det kan innebära lägre reparationskostnader. Här på Renault 20 har inte ens tillverkaren lyckats passa in avgasröret utan han har varit tvungen att såga upp vid en genomföring för att kunna montera avgasröret. Men ett plus får Renault för sina bromsrör i koppar. Och koppar rostar som bekant inte, men det gör bilplåt. Vad kan man då säga om rostskyddet i den här klassen? Ja, kuriöst nog så har de svenska bilarna ingen som helst rostskyddsgaranti, vilket de andra i den här gruppen har. Det varierar mellan 5 eller 6 år rostskyddsgaranti märkena emellan. Och köper du någon av de bilarna så får du alltså låta behandla bilen med jämna mellanrum. I en del fall ingår kostnaden för en sån här rostskyddsbehandling i priset. Och för andra får du betala den själv med omkring 300 kronor. Men varför har Volvo och Saab ingen rostskyddsgaranti? De rostar väl de också, antar jag? Ja, det gör de utan tvekan. Men både Volvo och Saab har, vill jag nog påstå, mer än andra fabrikanter haft med just rostbiten på konstruktionsbordet. Det ser vi bland annat på Volvo där man har åtskilliga utsatta partier som är galvaniserade. Och det återspeglar sig när bilen blir gammal. Den rostar inte så mycket. Saab har en helt annan konstruktion med betydligt renare hjulhus som smutsen inte kan tränga upp i på samma sätt som andra bilar. Det här är ju dyra bilar som nya men kan vara ett vettigt köp som begagnad bil efter 3, 4, 5 år och då är det ju alltså väldigt intressant att veta hur är det med rosten då? Ja, är man spekulant på en sån bil så bör man ju definitivt kolla upp om bilen har fått rostskyddsbehandling under tidigare år. Har den inte det så är det stor risk att rosten har fått fäste och då kan det vara en dålig affär. Vi har ju tidigare sagt att det här är stora och bekväma bilar men också att de kostar pengar och att de drar ganska mycket bensin. Volvo det är ju Sveriges mest köpta bil. Är det verkligen nödvändigt att vi åker omkring i så här stora bilar? Nej, ser man en bilkö där de flesta sitter en och en i bilarna så kanske det verkar lite för mycket att ha så pass stora bilar. Det skulle räcka med mindre. Men om man slår ut kostnaderna på ett år för genomsnittsbilisten som kör omkring 1500 mil så handlar merkostnaden för en bil i den här klassen inte mer än om ungefär en tusenlapp, kanske lite drygt. Och då tycker nog att de flesta att de har råd med det och kan unna sig det, den bekvämligheten men framförallt säkerheten som den större bilen ger. Ja, det finns ju ett stort och gott skäl till att åka omkring en stor bil. Den erbjuder större säkerhet än en liten bil. Och det är också först i den här klassen som tillverkarna verkligen har råd att bygga in säkerhet i bilen. Ja Björn, det här är de stora bilarna. Här bör också den bästa säkerheten finnas då. Ja, det är helt riktigt. I och med att de är stora, då sitter man bättre till om det händer en olycka. Det finns mycket plåt att skrynkla till runt om passagerarutrymmet. Och inne i passagerarutrymmet är det gott om plats också. Man har långt innan man slår in och yter inuti karossen. Som en liten summering då av de här fyra grupperna så kan jag bara säga att säkerhet det kostar pengar. Det kostar mycket pengar. Det är massor med detaljer som ska till och det har man inte råd att plocka in i de allra minsta bilarna. Ska man åka säkert ska man åka en stor bil. Vad har de här bilarna för detaljer, säkerhetsdetaljer nu? Vi kan titta på den nya Saab 900 här. Här har man plockat in en tvärbalk under den egentliga instrumentpanelen. Om man råkar ut för en frontalkrock då glider man förmodligen framåt även om man har säkerhetsbälten på sig. Och då slår man i knäna i den här balken som är så pass mjuk att det bromsar upp rörelsen utan att man skadar sig. Då kan man klara lårbenen framförallt på det. Vi kan titta på nospartierna på några av bilarna också. De är betydligt längre än vad man tänker sig normalt att en bil ska behöva ha. Det är för att ge plats för mera deformation.
man ska kunna skrynkla ihop plåten. Flera av bilarna har stoppade innertak så att man inte ska slå sönder huvudet mot balkar som finns i takkonstruktionen. Nackskydd finns till och med baksätet på någon av bilarna. Säkerhetsbälten som följer med stolarna, alltså den mittre, nedre fästpunkten flyttar sig vart efter man justerar stolen, finns också på någon bil. Du pratar om deformationszoner. Vi har ju en sekvens här som visar vad som händer när man kör in med en Volvo i en stolpe. Ja, det kanske ser skrämmande ut. Det går sakta här, det går 13 km i timmen ungefär. Och det är inte speciellt fort, det är halv mopedfart knappt. Och bilen skrynklar sönder ganska präktigt. Det ser förskräckligt ut, men det ska ju faktiskt vara så. I och med att man skrynklar ihop plåten så blir stöten väldigt dämpad. Och tittar man på föraren ser man hur lite han reagerar. Han känner nästan ingenting av den här påkänningen. Men bilen blir illa åtgången. Men det är billigare med plåtskador än med skador på de åkande. Det var en illustration bara, inte genomförd efter några vetenskapliga normer. Och vad en småkrock i 13 km i timmen kan ställa till med. Och om man sammanfattar den här gruppen, i vilken bil åker man säkrast? Ja, det är Saab 900 med sin långa nos. Där det finns mycket att deformera. Det finns en fin inredning med en instrumentpanel som i stort sett är ett enda stort block av stötupptagande material. Det är den här balken som vi har talat om tidigare. Det är stoppat tak, det är skyddsstoppningar på diverse andra ställen också. Så att vet man om att man ska råka ut för en olycka, då är det ganska bra man kan välja den här bilen. Ja, då har vi gått igenom våra testområden och det är dags att summera. Och i den här klassen har vi plockat fram två bilar som vettigast till köp. Och när vi presenterar dem, då har vi bytt ett höstligt Karlskoga mot ett vintrigt och kallt Falun. Ja, det är inget utslag av svensk nationalism att vi har tagit upp de två svenska bilarna som bästa köp i den här klassen. Utan det är helt enkelt så att de leder framförallt av marknadsskäl här hemma. Och det är en tendens som vi ser på många bilfabrikanter, just att hemmamarknaden är stark. Fiat i Italien, Renault i Frankrike, de tyska märkena i Tyskland, engelska Ford och British Leyland i England och Saab och Volvo här hemma. Det är två svenska bilar, men det är två bilar av olika skolor. Ja, framhjulsdrift mot bakhjulsdrift. Men trots den skillnaden så är bilarna väldigt lika när det gäller säkerhet, när det gäller komfort och faktiskt också när det gäller väghållning. Det är alltså främst då av marknadsmässiga skäl som vi placerar Saab och Volvo först i den här omgången? Ja, inte bara det. Det är ingen tvekan om att Volvo och Saab ligger väldigt högt även om man tar bort marknadssynpunkterna. Men givetvis väger de tungt. Tillgång till service, reparationer, billiga reservdelar, det är sånt som är avgörande för bilköp. Och med det så är det dags för oss att summera vår sista testomgång. Och hur vill du sammanfatta resultatet, Christer? Saab 900, här i turboutförande. Suveräna vägegenskaper och en chassikonstruktion som är praktiskt taget okänslig för lastpåverkan. Mycket bra komfort och vettigt utformat bagagerum. Gott om finesser för bekväm körning. Bra instrumentering, men en del detaljmissar. Rostkänslig i dörrarnas nederkanter, men annars klart bättre än genomsnittsbilen vad det gäller rost. Volvo 240, modifierat chassi, har klart förbättrat köregenskaperna på årets modell. Marknadens bästa stolar med en ypperlig komfort även för långresor. Mycket hög säkerhet för de åkande, rymligt bagageutrymme. Fin instrumentering, men den stora mittkonsolen stjäl plats. Rost i framskärmarna var tidigare vanligt men bör nu stoppas genom de nya innerskärmarna. Ford Granada. En utpräglat bekväm bil med bra väghållning. Lägsta ljudnivå inne i bilen av samtliga i gruppen. Bred interiör med gott om plats. Stort bagageutrymme. Granadan finns i en rad olika utföranden och för svensk marknad med två motorer, 2 liter eller 2,8, den senare med bränsleinsprutning, eller som diesel. En populär bil även som begagnad.
Opel Rekord. Den nya modellen har inte slagit lika bra som tidigare rekordmodeller. Men den nya vagnen har en bekväm interiör med fina inställningsmöjligheter för framstolarna. Välbyggd kaross med hög finish. Rekorden är en vardagsbil byggd på gamla beprövade komponenter utan tillkrångling. Hygglig ur säkerhetssynpunkt. Ett nytt så kallat hemligt rostskydd lär klara utsatta ställen från rostangrepp. Audi 100. Tekniskt sett en mycket avancerad bil, inte bara konstruktivt utan också vad det gäller väghållning och säkerhet. Med bättre marknadstäckning i Sverige är Audi 100 en svår konkurrent till Saab 900. Enda bilen med femcylindrig motor. Mycket komfortabel bil, men många uppfattar Audi 100 som något opersonlig. Peugeot 504. Idag mer än 10 år gammal men hänger fortfarande hyggligt med konkurrenterna. En bekväm bil med god komfort. Mindre lyckad instrumentering men annars tämligen god interiör. Konstruktivt sett mindre krånglig än övriga Peugeot-modeller. Risk för rost i karosskarvar och framskärmar. Fiat 2000. En rad småfinesser som solskydd som skjuts in i takklädseln, inställbar ratt och femte växel gör Fiat till intressant för många. Vagnen har svårt att hänga med i Sverige och den sjunker rätt snabbt i pris. Något trång interiör men körbekväm och bra på vägen. En okomplicerad konstruktion. Renault 20. Kraftig krängning vid undanmanöver. Mjuk fjädring ger behaglig gång men de mjuka sätena blir tröttande vid långkörning. Plus för halvkombi-idén som ger bra lastutrymme. Något krånglig konstruktion men god åtkomlighet i motorrummet. Ett klart plus för bromsrör av koppar. Rostmässigt så är Renault 20 bättre än de mindre Renault-modellerna. Lancia Beta. Svåraste bilen i den här gruppen ur marknadssynpunkt. I de flesta områden helt likvärdig med de övriga, men vagnen tappar snabbt värde och blir därmed dyr att äga. God väghållning och komfort ger bilen en hög körkänsla, men den känslan kan kosta mer än för övriga i den här klassen. Risk för rost i karosskarvar och i framskärmarna. Och med den summeringen av vår testledare Christer Glänning så lämnar vi den här biltesten för gott.